Det funkar tydligen aldrig när jag ska filma med min telefon. Jag vet inte varför. Men jag har precis fått hem, jag gjorde en hel sån här unboxing. Jag höll på att snacka med mig själv som en dålig 10 minuter. Men jag gjorde en unboxing. Detta är de nya högtalarna från LG, streaming-högtalarna som jag ska testa om en längre period. I vanliga fall så testar jag prylar en vecka. Ja, en vecka. Och sen lämnar jag tillbaka det. Nu ska jag testa dessa i en månad. Och de är alldeles nya. Vad jag sa i klippet som försvann, usch vad jag hatar sånt, var att jag trodde de skulle vara mycket större. Detta ingår i LGs nya serie streaming-högtalare, där det är tre högtalare. Och den här, jag tror det är en router. Då har de en högtalare som är en pelare, mellanstorleken H5 och den stora H7. Men jag trodde att H7 skulle vara ungefär så stor, trodde jag. H5, jättelagom storlek, bära med sig lite överallt. Den har jag tänkt att jag ska ha i köket. Flytta med mig till badrummet när jag känner för det. Och den här ska stå i sovrummet. Jag har ju redan lösningar på en massa hi-fi-lösningar. Men min poäng med detta är att jag vill gärna kunna lyssna på musik i hela lägenheten och på en lagom ljudnivå. Ofta så blir det att jag kör för mina datorhögtalare så att det hörs i hela lägenheten. Stora anläggningar används aldrig. Och jag har i sovrummet en sån här Logitech Squeeze Center box lösning, men den jag tror att det kräver att datorn måste vara igång. Jag kan lyssna på radio, jag kan lyssna på Spotify tror jag. Men ska jag streama så måste datorn vara igång, givetvis. Dessa här, jag har pluggat på lite innan och det visar sig att jag ska ha LGs egna app för att streama. Jag hoppas givetvis att de klarar av vanlig Bluetooth också. Att jag kan streama precis vad som helst. Tanken med denna här i köket är att jag ska kunna kolla på mina klipp på iPaden när jag aldrig sitter och äter frukost. Och kunna streama ljudet ut genom denna istället för den lilla kuben jag har som är jättebra, men bigger is better. Och denna här i sovrummet för att det är härligt att börja dagen med musik utan att behöva gå upp och starta datorn först. Bara på min telefonen, streama P3 eller vad man nu vill lyssna på, Spotify. Dessa här, jag vet inte riktigt hur, men det får jag väl se genom appen sen. De ska klara av att köra Spotify själva. Men här är en volymknapp och ingenting annat. Ingångar bak, internetingång, AUX. Ström, en knapp som står add, det är väl förhoppningsvis Bluetooth och så då en wifi-knapp. Så detta ska bli mycket kul att testa. Dels hur ljudet är givetvis, det är det viktigaste. Det är det jag är mest kräsen med. Ni som har läst mina tidigare inlägg. Och sen hur smidigt det funkar. Om den klarar av all sorts ljudkvalitet och hur bra det låter och hur det fyller rummet. Så, varför jag gör en video det är för att jag är trött och lat. Det ska göras minst en video. Jag ska testa det här i månader för att det ska göras minst en video. Och jag kanske gör en video av alltihopa för att se. Som jag sa i början av klippet är att min telefon funkar när jag känner för den. Vilket är extremt frustrerande. Och mitt förra 10-minutersklipp som givetvis var bäst. Det är alltid bäst först. Det är för sant. Så vi kör på detta.